Höga och säkerställda produktprestanda i ett värdekedjeperspektiv är precis vad det låter som. Produktprestanda, det vill säga hur väl våra metallkomponenter, våra metallprodukter fungerar i sin slutapplikation, är precis vad den här utlysningen går ut på. Att förbättra prestandan i slutapplikationen, det är målet för våra ansträngningar. Prestandan hos en slutprodukt påverkas av allting som händer i värdekedjan. Allt ifrån att man smälter råvaror och gör metall till svarvning, fräsning, polering, annan sorts bearbetning. Allt detta påverkar egenskaperna och prestandan i slutapplikationen. Och i sådana här projekt måste man då göra en analys av hur påverkar de olika stegen i värdekedjan produkten. I själva projektet måste man ha med sig minst en part från ett annat ställe i värdekedjan. Och som sagt, man måste ha analyserat alla stegen. Man måste också vara säker på att den förbättring man föreslår är en verklig förbättring. Man måste alltså ha så klart för sig hur den här produkten används och varför det man föreslår är faktiskt en förbättrad prestanda. Själva åtgärden i projektet kan vara att förbättra materialegenskaperna, att hitta metoder för att materialegenskaper ska överleva via fogningsprocesser och andra processer. Det kan också vara mätteknik, det kan vara metoder som gör att jag faktiskt kan mäta bättre hur applikationen påverkar materialet och alltså bättre selektera fram det material som är mest lämpligt att använda i den här applikationen. Så att det kan vara både materialförbättringar eller bättre sätt att faktiskt mäta vilket material jag ska använda. Det gäller inte bara metaller, det gäller också metallernas restprodukter, så även produkter baserade på slagger eller annat kan funka. Så med det, jag vill bara säga lycka till!